Ja, en ståtligare frukost än det här blir ju svårt kanske att få. Här har Ossi då fått ostmacka, vattenmelon, honungsmelon och ägg. Så jag tror att han blir glad. Och jordgubbar ser jag med att han har fått där. Vi kanske ska göra så att vi tar över lite åt gången istället. Men jag äter det här till frukost då. Lite melon och en energidryck sådär. Min son är värd det bästa. Så är det. Jag lägger gärna tid på att göra en liten dunderfrukost i hand. Så ofta som vi har tid med det. Kanin! En fin! Prickig! Nej, inte Vove! Nej, inte Vove! Kanin! Jo, en sån kan du få sen. Kanske ett litet marsvin också. Jo. Madde, vad var det du sa han åt som var så udda? Sura nappar. Prova att stänga in en varmkorv en gång. Nej, jag får gå loss här också. Ossi! Hej! Du ska inte sitta i solen, du får komma in här i skuggan. Kom här då! Kolla på kaninen. Kom då, kanin. Ska du klappa? Klappa fint. Klappa fint. Klappa fint. Jag pekar han på näsan. Nej, nu ligger han sig och rullar säng. Åh nej, vad söt. Oj, nös han. Prosit. Klappa fint. Var snäll. Det är rätt kul att han inte sticker. Bara spurtar iväg. Han är liksom nöjd med att bara få sitta och äta lite. Ser han fattar att han äter gräs? Han är väldigt smart. Vad gör han? Va? Han har en hel gräsmatta men han ska ha rötter. Ser han äter. Och så ska man mysa sin lilla grop. Så. Vilken chill kanin alltså. Lilla pricken. Det var punk i dig, det får jag säga. Vad är det, kanin? Ligger och njuter här av den här sommardagen. Var ska Ossi? Var ska Ossi någonstans? Det var jävla vad det går fort när du sätter fräs. Ja, du går väl ingenstans. Du är helt bakfull ut. Skit i sitt maskrosblad. Kan du inte ha den där? Nej. Ja, men... smaskar runt. Oj. Nej, inte Vove. Akta. Akta så du inte trampar på honom. Du får sitta här. Titta på honom.
En sån kanin skulle haft, va? Kanin. Kan du säga kanin? Kanin. Mm. Ligger nu, chilla och käka lite. Aj, jag ser. Hej. Äter vi så snabbt får vi ont i magen. Fast jag vet ju de människor som också. Vad tog han vägen, ungen? Nu ska han på sina rötter direkt.